Det är Paleta. Är det någonting du känner till? Nej. Om det är något jag inte sysslar med så är det sånt små. Eller jag håller inte på med någon typ av kriminalitet. Men... Vad menar du nu? Jag sa ingenting. Du håller inte på med massa jävla småsa. Vad är det du gör då? Det har ingen betydelse vad jag gör. Jag är en ärlig man. Jag jobbar på Adlo Donors. Och ja, det är det jag gör. Kan du notera det att Karl här, han sysslar inte med några småsaker.